Vi har alltid varit egensinniga och envisa. Tänkt tvärtom och tänkt nytt. Vi gjorde det med turbon och biopower. Nu gör vi det inom aerodynamik, elektrifiering och annat som gör bilen roligare att köra. Och bättre för miljön. Det är så vi har skrivit vår historia. Och det är så vi skapar vår framtid.